Årets första lopp på Jägersro. Det vinner en riktig formkusk. Han heter Conny Logauer. Grattis. Tack ska du ha. Det går bra nu. Ja, hästen är fina. Året avslutades ju fantastiskt också i lördags. Ja, det var lite speciellt eftersom det var ett stort lopp. Och ja, kände mig sällan så stark innan ett stort lopp som jag gjorde på lördag. Så det kändes kul. Så tre segrar igår vid lunchdag i Kalmar. Ja, alltså som sagt, hästarna de hittat riktigt bra form. Och sen kom också ganska bra unga hästar efter, så det känns än så länge bra. Och nu vann Riverdale Zed i debuten, en riktig Conny Logauer häst. Jag hoppas det, för att vi håller henne, alltid har vi hållit henne rätt så högt. Det är en ganska rejäl stor som var inte helt färdig i fjol. Men nu känns hon redo och har snabba ben och bra styrkan och bra inställning, så det ser bra ut. Körde jag rätt bra där framme? Det blev en 16-tid här. Ja, alltså jag vill inte störa henne. Hon var i så en bra tävlingsmod och jag uppskattar det, för jag tycker också det är bra att de läser på det sättet, för att det kommer framöver inte blir lättare. Det blir svårare och svårare. Och då jag låter jag tävla, gärna låta dem tävla på om de är på det humöret. Du kör i alla V86-lopp ikväll. Vem har du mest feeling för? Frecky Godiva. Spännande. Grattis där. Bra början på året på Jägersro. Precis. Tack. Conny Logauer. Och nu vinner han med sin egen uppfödd, ägd och tränad Riverdale Zed. På andra plats kom 12 Roxanna, Joakim Lövgren och 3 nummer 9 Rex Tile, Tyler Mifsud. Ordningsfällmål 6, 12, 9. Och säkert i den 16,3.